Jag tänker hela tiden, jag vill jobba, jag vill jobba. Om du vill jobba måste börja på svenska, på språket först. Och det kommer. Jag tror jag pratar lite bra nu. Jag jobbar som miljövärd, klippa gräs, trimma och skära träd, plantera och jobba allt. Jag började i skolan, sen de sa att det finns praktik om du vill, sen kanske det finns jobb. Efter 5 månader de skickade mig brev och de sa du har fast anställning. Mitt tips är att man måste testa och prova. Det finns många vägar till jobb och det här är min.